Mantorps travbana strax utanför Linköping. Det är alltså här vi kör de tre första V65-avdelningarna idag och det är klart för start i den första avdelningen. Över 2140 meter, det är 12 hästar till start. Stökig start, galopp på nummer 2 Mepson, 3 Galant Speed, galopp också på nummer 6 Kokar och Quick Flukt nummer 9. Till ledningen går nummer 1 Blazing Amant, får nummer 12 Fighting Kinney efter sig. På tredje plats nummer 4 Pearl Rose som utvändigt om sig får nummer 7 Speedy West. Tredje hästen invändigt är nummer 8 Joel Fagerhult. Där är också sedan nummer 10 Gunda Råby. Så galopperar nummer 12 Fighting Kinney. Det är alltså nummer 1 Blazing Amant i ledningen med nummer 4 Pearl Rose utvändigt om sig. Där har nummer 8 Joel Fagerhult galopperat också. I ledning alltså nummer 1 Blazing Amant med nummer 4 Pearl Rose utvändigt om sig på väg upp mot första 500 då. Körs efter 1.18. På tredje plats nummer 10 Gunda Råby och hästen som backar ner på fjärde plats där är nummer 7 Speedy West. Invändigt Speedy West där kom nummer 11 Nathalie RL. Så följer nummer 3 Galant Speed som alltså har galopperat. Utvändigt Galant Speed är nummer 5 Gary's Key. Nummer 1 Blazing Amant alltså i ledning med nummer 4 Pearl Rose utvändigt. Följer nummer 11 Nathalie RL rygg på ledaren. Där är sedan nummer 10 Gunda Råby och hästen som avancerar här i tredje spår är nummer 2 Mepson som jag hade galopp från start. Jag kör första 1000 efter 1:20,5. In på sista varvet oförändrat alltså 1 Blazing Amant, 4 Pearl Rose, 2 Mepson. Så följer nummer 11 Nathalie RL, nummer 10 Gunda Råby, nummer 3 Galant Speed, nummer 7 Speedy West, nummer 12 Fighting Kinney, 5 Gary's Keir, 8 Joel Fagerhult, 9 Quick Flukt. Verkar det som det tar emot för Mepson. Det är alltjämt Blazing Amant nummer 1, nummer 4 Pearl Rose. Första paret följs av invändigt nummer 11 Nathalie RL. Där är sedan nummer 4 Gunda Råby. Andra paret ytter alltså. Bakifrån verkar det inte vara någon just nu som kan ta upp jakten på de här. Blazing Amant i ledning. Med nummer 4 Pearl Rose utvändigt. På tredje plats i andra spår nummer 10 Gunda Råby. 1 Blazing Amant, 4 Pearl Rose, 10 Gunda Råby. 1 Blazing Amant, 4 Pearl Rose. Så kommer Gunda Råby då i tredje spår. Så galopperar Pearl Rose. Då är det Blazing Amant 100 kvar. Och tappar alltså nummer 10 Gunda Råby. Och det blir nummer 1 Blazing Amant och Rolf Hansson som vinner. Blazing Amant som inte travar speciellt bra sista 500 men som vinner ändå alltså. Nummer 1 Blazing Amant, Rolf Hansson. Ja, nummer 1 Blazing Amant vinner före nummer 10 Gunda Råby. På tredje plats nummer 11 Nathalie RL. Odds 11,25. Platserna 32, 29 och 60. Då var det klart för start i den andra V65-avdelningen och här har vi alltså en strykning nummer 10 Expert Will. Favorit nummer 7 Donap som har 4 raka segrar. Ja, Donap galopperar där från början. Och de är iväg och det är galopp på Donap nummer 7. Det är också galopp på nummer 4 Kalle Spin. Det galopperar också nummer 5 Tuffe Spin. Då blir det nummer 11 Don Campfire istället som går till ledning. Galopp också på nummer 3 Pearl Dani. Det är Don Campfire nummer 11 i ledningen. Följs av nummer 1 Viroid, nummer 2 Bellevue Faber i tredje spår. Där nummer 6 Rubin Scott. Tredje häst invändigt, nummer 8 Malou som utvändigt om sig har nummer 9 Västerbo Serata. Och klungan avslutas där av nummer 12 Nalle Svansjö. Nummer 11 Don Campfire alltså i ledning på väg upp mot första 500. Körs efter 1.17. 11 Don Campfire alltså med nummer 1 Viroid i rygg utvändigt där nummer 6 Rubin Scott. I det andra paret ytter är det nummer 2 Bellevue Faber. Tredje hästen invändigt nummer 8 Malou som har nummer 9 Västerbo Serata i det tredje paret ytter. Så sticker Nalle Svansjö då nummer 12 via tredje spår på väg fram. Nummer 12 Nalle Svansjö alltså attackerar.
11 Don Campfire med 6 rubinskott utvändigt. Och så är det nummer 12 Nalle Svansjö då på väg upp på första 1000. Avverkas därefter en 18,5. 11 Don Campfire, nu med nummer 12 Nalle Svansjö utvändigt om sig. Följer nummer 1 Viroid, nummer 6 Rubinskott, nummer 8 Malou, nummer 2 Bellevue Faber, nummer 3 Pearl Darny, nummer 9 Västerborserata. Klungan avslutas av nummer 7 Donap som alltså har haft galopp. Don Campfire i ledning, nummer 11 alltså. Med nummer 12 Nalle Svansjö utanför sig. Så är det nummer 1 Viroid, nummer 6 Rubinskott, nummer 8 Malou, nummer 2 Bellevue Faber. Nu kommer attack från nummer 9 Västerborserata. Verkar det som om Nalle Svansjö har lite grepp på Don Campfire. Han kör första 5 på sista varvet efter 1,15. Don Campfire ger sig inte, inte ännu i alla fall. Men Nalle Svansjö har lite grepp. Där kom Viroid också upp på tredje plats. Har fått en fin löpning ju. Rygg på ledaren och så kommer han ut där. Det är Don Campfire som stretar emot och har ledningen när de kommer in på upploppet. Med nummer 12 Nalle Svansjö utvändigt om sig. Viroid på tredje plats. Västerborserata på fjärde. Don Campfire 100 kvar med Nalle Svansjö. Och så kommer Viroid mitt i banan. Det är nummer 11, Don Campfire, som har det hela under kontroll och vinner den andra avdelningen. 11, Don Campfire, Göran Edlund. Nummer 11, Don Campfire, vinner före nummer 12, Nalle Svansjö, och på tredje plats nummer 1, Viroid. Odds 7,70, platserna 26, 18 och 21. Och en rätt rad hittills. 1 och 11 struken i andra avdelningen nummer 10, och efter andra avdelningen var V65:an värd 311 kronor. Då är det klart för start. Tredje avdelningen 1640 meter för hästar i silverdivisionen. 50 000 kronor till segrare. Där är de iväg och det är Dakla Day som är snabbast. Häst nummer 3 på väg mot ledning. Kommer nummer 5 Peter Kalmon, det är den gula det som tar ledningen där. Så galopperar Idle Genius nummer 6. På tredje plats är det nummer 7 Alex Diner. Som tredje häst invändigt följer nummer 10 Jerome Rodney. Utvändigt är Diamond Dahlia. Så följer nummer 4 Shanghai, nummer 1 Florican Will, nummer 11 Knistads Novio, nummer 8 Liberty Boy, nummer 2 Noble Quick och 9 Amicable. På väg upp mot första 500 med nummer 5 Peter Kalmol i ledningen, följd av nummer 3 Dakla Day. Första 500 körs efter 1,17. Nummer 5 Peter Kalmol följs av 3 Dakla Day, 7 Alex Diner, 10 Jerome Rodney, 12 Diamond Dahlia, 1 Florican Will, 4 Shanghai, 8 Liberty Boy, 11 Knistads Novio, 9 Amicable, 2 Noble Quick och 6 Idle Genius. 5 Peter Kalmon alltså med nummer 3 Dakla Day som ser väldigt fräsch ut i rygg på ledaren Pigg. Och Sören Norberg som kör får hålla tillbaka henne i det närmaste allt vad han orkar. Kommer inte ut heller, för utvändigt sitter Alex Diner. Och här kommer attack från nummer 12 Diamond Dahlia. Första varvet gick efter 1,20. Det är alltjämt nummer 5 Peter Kalmon som leder. Det är nummer 12 Diamond Dahlia som attackerar i tredje spår. Det är Dakla Day i rygg på ledaren och det är Alex Diner nummer 7 i det andra paret ytter. Så kommer också nummer 2 Noble Quick upp på femte plats nu. Invändigt om sig har Noble Quick nummer 10 Jerome Rodney. Då kommer de in på upploppet och det är Peter Kalmon nummer 5 som leder med nummer 12 Diamond Dahlia utvändigt. Så kommer Dakla Day då till attack. Mitten av banan kommer nummer 2 Noble Quick, men det är nummer 5 Peter Kalmon som leder före nummer 12 Diamond Dahlia. Så kommer nummer 3 Dakla Day och närmar sig. Men nummer 5 Peter Kalmon kommer att klara av det här och vinna den tredje avdelningen tillsammans med Leif Berge. Nummer 5 Peter Kalmon avslutar alltså den halva omgången ifrån Mantorp. Och det får vi också bekräftat på skylt. Nummer 5 Peter Kalmon vinner före nummer 3 Dakla Day. Och på tredje plats nummer 12 Diamond Dahlia. Odds 8,60, platserna 20, 18 och 17. Och rätt rad hittills 1. Ja.
V65s fjärde avdelning, Umåker, 2640 meter. Favorit är nummer 4, Greve Brunn. Står i 3,5 gång. Kommer iväg i det första försöket. Det är galopp direkt för favoriten nummer 4, Greve Brunn. Galopp också för nummer 3, Lancio Doro. Till ledningen är det då nummer 6, Femina Song V, som snabbt får nummer 7, Glasburn, på utsidan. Det har också varit galopp för 2, Gladiator. Som tredje häst, någon längd bakom, följer nummer 1, Oso Fast. På utsidan utav nummer 1, Oso Fast, i det andra paret är det nummer 9, Victor Glow. Första 500 går efter 1:20. Då övertar nummer 7, Glasburn, ledningen före nummer 6, Femina Song V. Tredje paret är sen invändigt nummer 1, Oso Fast, med nummer 9, Victor Glow. Därefter är det sen nummer 8, Port Bay. Port Bay har utvändigt nummer 10, Seb Prophet. Så attackerar nummer 4, Greve Brunn, ner i kön. Det är nummer 7, Glasburn, som drar mycket hårt. Han har ryckt åt sig över 1,5-2 längder. Första varvet går på en 18,5. Mycket, mycket bra tempo alltså. 6, Femina Song V, följer i ryggen. Så följer 9, Victor Glow, så det är galopp igen då för Greve Brunn. Och då är han också diskvalificerad. Som fjärde häst följer sen invändigt nummer 1, Oso Fast. Därefter följer sen nummer 8, Port Bay, som utvändigt har nummer 10, Seb Prophet. Bakom Seb Prophet följer 13, Fortuna Ego. Bakom Fortuna Ego är det sen 5, Star of Utah. Så följer också nummer 14, Le Grand Moulin. Och bakom den nummer 15, Cash Broline. 1100 meter kvar, det är alltjämt nummer 7, Glasburn. Med nummer 6, Femina Song V, 9, Victor Glow. Därefter 1, Oso Fast, 10, Seb Prophet. Femte, sjätte paret invändigt. 8, Port Bay. Port Bay har utvändigt. 13, Fortuna Ego. Så galopperar nummer 9, Victor Glow. Så försöker nummer 14, Le Grand Moulin, en attack bakifrån. Drar då också med sig nummer 15, Cash Broline. Men det är alltjämt Glasburn i hårt tempo. Det är Oso Fast som har glidit upp utvändigt. 2000 meter har gått på mycket snabba 18,5. Det är Le Grand Moulin, nummer 14, som mycket fort sveper i fältet. Men han drar också med sig Cash Broline bakom. Cash Broline är mycket, mycket speedig. Så övertar nummer 14, Le Grand Moulin, när det är 400 meter kvar. Och det är nummer 15, Cash Broline, som följer med ganska så lätt. Fortuna Ego nummer 13 försöker ut i tredje spår. Så har också nummer 8, Port Bay, backat sig loss. In på upploppet 14, Le Grand Moulin, med nummer 15, Cash Broline. Det är Le Grand Moulin fortfarande. Så det är Fortuna Ego ut i tredje spår. 140 meter kvar. Le Grand Moulin, men det är Cash Broline. Det blir nummer 15, Cash Broline, som kopplar greppet. Men det blir mycket hårt. Men nummer 15, Cash Broline, med Lars Lindberg, vinner V65-4. Ja, nummer 15, Cash Broline, vinner före nummer 14, Le Grand Moulin, och på tredje plats nummer 10, Seb Prophet. Odds 5,52 och platserna 20, 17 och 84. Och rätt rad hittills. 1, 11, 5 och 15. Och efter fjärde avdelningen är V65-an värd 1374 kronor. V65s femte avdelning, Mangans lopp, ett nordsvenskt lopp med 15 hästar. Stor favorit är nummer 6, Lappnils, 1,5 gånger pengarna bara. Vi har haft en omstart på grund av tekniskt fel. Där kommer vi iväg. Det är nummer 1, Sabrilj. De har startat mycket snabbt, 20 hästarna. Det är nummer 11, Ångstagutt, och nummer 10, Dockste, galopp för 4, Stjärnkvarten.
Det är nummer 2 Pool som håller på att trycka sig till ledningen, men det är nummer 1 Sabril som svarar. Det är Ångsta Gutt nummer 11 långt ut som tar sig fram som tredje häst. Så galopp också för 5 Basrem. I det andra paret utvändigt placerar sig nummer 3 Cirko. I det tredje paret invändigt är det 8 Solkvarten med nummer 10 Docks på utsidan. Nästa par invändigt 13 Remma som utvändigt har 9 Segetta, och så smyger favoriten nummer 6 Lappnils med som 8:e häst. Bakom Lappnils följer sen Gullmin nummer 7. Gullmin har på utsidan nummer 14 Sabestus. 1:33 körde de första 500 meterna. Men det är nummer 2 Pool som fortfarande har ledningen. Det är Ångsta Gutt nummer 11 på utsidan som trycker, men han har fått gett sig efter flera tryckningar på ledaren. Bakom följer sen nummer 1 Sabril med. Det är nummer 3 Cirko utvändigt i andra paret utvändigt. 1:30 om man kört första varvet, och kommer nummer 15 Lanser, och favoriten nummer 6 Lappnils ligger kvar. Den här tyckte jag var lite konstigt. Nummer 2 Cirko, eller nummer 2 Pool fortfarande i ledningen, har nummer 11 Ångsta Gutt på utsidan. Nummer 15 Lanser ut i tredje spår har snabbt kommit upp, och så följer det andra paret. Nummer 1 Sabril som utvändigt är det 3 Cirko. Därefter är det sen 8 Solkvarten. Solkvarten har nummer 10 Docks på utsidan. Så ger sig då favoriten nummer 6 Lappnils iväg, men han har en bra bit fram. Och så ger sig också Docks nummer 10 iväg, övertar landsledningen. Så galopperar Ångsta Gutt, så blir det rörigt på en gång. Och så tar sig Docks nummer 10 snabbt upp som andra häst. Vad är favoriten då? Han är ute i fjärde spår. Han arbetar sig sakta men säkert upp som tredje häst där. Får med sig också 9 Segetta. Nummer 15 Lanser har på utsidan 10 Docks. Och så utvändigt i tredje spår är det nummer 6 Lappnils. Bakom smyger nummer 9 Segetta med invändigt som tredje häst, tar sig fort nummer 14 Sabestus upp. 300 meter kvar. Lanser fortfarande nummer 15. Det är nummer 10 Docks på utsidan, och det är nummer 6 Lappnils i tredje spår. Docks rycker åt sig en längd när det är 140 meter kvar. Docks rycker bra. Lappnils har fortfarande en bra bit kvar. Lappnils närmar sig. Nu kommer han spurt. Nummer 6, Lappnils. Gunnar Melander, storfavoriten, vinner V65-5. 6 Lappnils vinner före 10 Docks, och på tredje plats 9 Segetta. Odds 1,47. Platserna 12, 17 och 19. Bo Blomqvist, att höra på honom framförallt. V65s sjätte och sista avdelning, gulddivisionen, stjärnträffen. 75 000 kronor i första pris. Favorit nummer 2 Rappe Håleryd står under 2 gånger pengarna, och där släpper bilen fältet. Jag tycker att det blev lite väl utspritt. Bra start utifrån är det nummer 6 Mark. Snett innanför den är det 5 Oaky Road. Galopp för nummer 7 Keenland. Favoriten Rappe Håleryd nummer 2 kommer med perfekt som tredje fjärde häst. Utifrån är det sen också 8 Egon Pa. Så blir det galopp för nummer 9 Digar Gunda. Men det är nummer 6 Mark. Så följer bakom nummer 5 Oaky Road. Ut i tredje spår är det nummer 8 Egon Pan. Så kör vi upp mot de första 500 meterna. Ska vi se fort det har gått. Där har vi alla kört om. De har gått 1:15. Med alltså nummer 6 Mark i ledningen. Så trycker sig nummer 8 Egon Pan till ledningen. Spår snett på utsidan. Favoriten nummer 2 Rappe Håleryd. Tredje paret invändigt är det 5 Oaky Road. Som utvändigt tar nummer 3 Shannon Star. I det fjärde paret följer sen invändigt nummer 1 Jölenik. Och helt plötsligt så sjunker tempot enormt. Då passar nummer 4 Ultimo H iväg och sticka från kön. Han gör det relativt fort. Kommer ut i tredje fjärde spår. Egon Pan fortfarande nummer 8 i ledningen, med utsidan nummer 2 Rappe Håleryd. Första varvet på 18,5 gick alltså långsamt de här andra 500 meterna.
500 meter kvar. Nummer två, Rappe Hålryd, har skaffat sig en halv längs ledning. Nummer åtta, Egon Pana, klart trötthet. Det är Ultimo H. Nummer fyra ut i tredje spår. Däremellan sitter också tre Shannon Star. Så försöker också nummer 12 Speedboard långt ner i kön. Men det är nummer två, Rappe Hålryd, som rycker vid upploppets början. Han skaffar sig ett par längder bakifrån, försöker faktiskt nummer tre Shannon Star. Skulle Shannon Star nummer tre vinna den sista V65-avdelningen, då blir det mycket pengar. Men det blir inte det. Det blir nummer två, Rappe Hålryd, och Mats Hugosson vinner V65s sjätte och sista avdelning. Nummer två, Rappe Hålryd, vinner före nummer tre Shannon Star, och på tredje plats nummer 12 Speedboat. Odds 1,53, platserna 15, 39 och 26. Och den rätta V65-raden ser ut så här. 1 Blazing.